Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Men jag sitter här och planerar min TBR för september. Är jag lite så här. För som jag sa i förra videon så är jag mitt uppe i en lässvacka. Så jag är liksom inte sugen på någonting. Men ändå jättesugen. Jag vill läsa. Men ändå inte. Så jag vet inte hur den här TBR för september kunde gå. Kommer att gå. Jag har listat 6 stycken böcker. För jag tror att det är ändå ganska skönt att liksom ha en lista. Jag behöver en lista liksom, istället för att gå runt och bara titta på bokhyllorna och känna sug, i och med att jag inte känner så mycket sug just nu. Men så jag har en lista. Vi går igenom den och sen har jag en lista på 3 backup-böcker. Alltså det här, jag vet inte hur det här kommer gå. Det här kan gå hur som helst. Jag kan följa min lista eller så bara skrota i allt. Vi får se. Men 6 stycken böcker hoppas jag på att läsa under september. Vi kör igång helt enkelt. Jag börjar med att prata om mina damma av böcker. 2 stycken hyllvärmare så läser jag varje månad. Och det är så här, jag är sugen på de här böckerna, men ändå är inte det. Vi får se. Den första boken är en bok som jag har haft, alltså jag har haft den så länge. Så pass länge att jag har liksom ingen datum. Jag vet inte hur länge jag har haft den här. Det är en så här en bok som jag verkligen, verkligen har velat läsa, hur, för att jag är så nyfiken på författaren och jag har hört så bra, men ändå. Jag pratar om White Teeth av Zadie Smith. Och vad handlar det om? Jag har ingen aning. Jag vet inte. Jag vet att jag påbörjade den förut, men jag kom inte riktigt igång. Det här är en bok som min syster pratar väldigt varmt om och rekommenderar och tycker att jag ska läsa. Och det är en sån här bok som jag alltid ser också, överallt lite så. Hon som författare är väldigt omtyckt också. Jag tänker att det här är en pocket, ganska tjock pocket ändå. 540 sidor ungefär. Så vi får se om jag tar mig igenom det här. Jag ska ta det lugnt den här månaden så att jag inte helt liksom kör ner mig. Men jag vet faktiskt inte vad den här handlar om, förutom att jag är väldigt nyfiken på den. Så den här ska jag försöka. Jag kommer påbörja den ganska snart ändå för att känna efter liksom. Den andra damma av, så tänker jag att jag tar en helt annan riktning. Alltså att jag, det här var typ, det här var någon relationsroman och så. Då tänker jag, men då kör vi något en helt annan genre. Och då tänker jag Stephen King. Och Stephen Kings böcker är ju tegelstenar oftast, så jag tänkte, shit, hur ska jag göra? Men då kommer jag på, jag har en del novellsamlingar. Det här är en av dem. Jerusalems lott av Stephen King. Det här är då ett par noveller helt enkelt av honom. Och jag tror att det är bra när jag är i en läsvacka. Jag kanske inte orkar igenom en hel bok, men jag orkar en novell kanske. Så jag påbörjar den här. Vi får se hur, om jag läser alla noveller. Jag vet inte, det är ett par kända noveller här också i... Just Jerusalems lott är ju en stor. Och sen så Nattarbete är också en ganska. Onda maskiner. Oj, finns det inte en film Onda maskiner? Ja, men du vet, det är en del kända noveller här. Så att jag hoppas att novellsamling kan liksom ge suget tillbaka. Då har vi dem. Min hyllvärme, damma av bokutmaningen, kan i alla fall känna mig trygg med att jag har. Sen resten tänker jag att jag skulle lyssna på. En bok som jag lyssnar på redan nu är Midnattssol av Stephenie Meyer. Och den här håller jag på att lyssna på nu. Den är 26 timmar lång. Holy, liksom 26 timmar lång. Alltså förstår ni, 26 timmar. Om jag sitter och lyssnar tills nästa dag samma tid så har jag fortfarande 2 timmar kvar. I alla fall, det är så här överväldigande. Men jag tror att det här är en sån här lättsam... jag tror att det här... Jag ser fram emot Midnattssol. Jag har inga förväntningar på den alls, om jag ska vara ärlig. Men jag och Lina pratade ju om Twilight, första boken i den här serien. I vår livesändning, jag länkar den ner i beskrivningen. Och våra tankar där. Så då blev jag sugen på att hoppa på den på en gång. Och vara liksom kvar i Forks. Men här har vi i alla fall Twilight 5. För er som inte vet så är det här ur vampiren Edwards perspektiv. Liksom. Det är samma händelser men ur hans perspektiv. Ja, varför inte? Månaders världslitteratur tänker jag att jag håller mig kvar i Asien. Jag vet att jag älskar asiatisk litteratur och i år har det varit rätt bra sådana där. Jag tänkte i alla fall läsa Senseis fåtölj av Hiromi Kawakami.
Hiromi Kawakami, jag vet inte uttalet där. Här tror jag också en relationsroman där en person, en tjej träffar sin lärare, va? Och sen så börjar de prata under den här dagen, sin sensei, liksom sin lärare. Så jag vet inte så jättemycket om den mer än att jag är väldigt nyfiken på den och jag vill lyssna på den som ljudbok. Tror jag kan vara lite mysigt medan jag håller på med annat eller så. Men det är världslitteratur, jag har dem kvar i Asien. Jag är ju jättenyfiken på Taylor Jenkins Reids böcker. Heter hon så? Taylor Jenkins Reids böcker. Jag läste ju hennes, de sju, Evelyn Hugos sju äkta män och fullpladask, jag älskar den. Jag har hört att den här, Daisy Jones and the Six, är till och med bättre. Jag vet inte, hur kan det vara möjligt? Men jag tänker att jag ska lyssna på den. Jag ger den en chans. Det är en sån här bok som jag... Ja, jag ger den en chans. Så känner jag. Alltså, september månad är en månad där jag ger böcker en chans. Jag känner så. Vi får se hur det blir. Men jag tror att jag vill ge den här en chans. Jag har hört så bra om den. Och jag gillar ju hennes... Den här andra boken. Evelyn Hugos sjukta män-boken. Så att... Vi ger den här en chans, förhoppningsvis, vi får se. Sen fick jag ju faktiskt en överraskning i brevlådan. Och som jag inte alls hade förväntat mig. Och blev jätteglad för det här är tredje bok i en serie som jag tycker om. Så tack så jättemycket. Jag pratar om Skampärlorna av Aline Lilja Glad. Som då är tredje boken i Örbyhus-serien. Här får vi, jag vet faktiskt inte just vad den här boken handlar om. Men det, vi får följa med Lo Karlberg, va? Jo, Lo Karlberg. Och hennes familj som är polis, men hon inte är det, som löser en hel del fall och hemskheter i Örbyhus. Jättekul, och den är så snygg. Jättesnygg, så tack så mycket Aline och Modernista för den här boken. Den här kanske kan hjälpa mig ur min läsvacka. Jag hoppas på att få läsa den i september. Den kommer ju ut nu i september, så den är alldeles, alldeles färsk. Okej, som ni hör så är det ju lite så här. Vi får se, kanske den här, kanske inte den här. Vi får se. Jag tänker att jag måste ha i alla fall backups till mina damma av. För de måste jag ju bocka av. Så då har jag tre stycken böcker, tre stycken damma av böcker. Hyllvärmare som jag skulle kunna tänka mig att ta mig an. Om det inte funkar med någon av de här. För jag känner att jag måste ha backup. Jag kan inte bara... Gå runt här i bokhyllorna och bara känna efter. Jag behöver få det serverat, om ni förstår. Den första boken är en bok som jag har haft ett par år, inte så länge. Och som jag faktiskt, det här är definitivt en cover by, för den är så snygg. Och den verkar väl intressant då. Den verkar ju intressant, absolut. Men jag köpte den, eller jag drog sig till den på grund av the cover, omslaget, såklart. Men den verkar intressant. Men nu har jag glömt bort vad den handlar om. Men jag pratar om den här. The 10,000 Doors of January av Alex E. Harrow. Det här ska, jag vet inte vad det handlar om, förutom att jag vet att January är en karaktär. Så det är vad jag vet. Men kolla vad snygg den är. Alltså den är så snygg. Jag tycker den är jättesnygg sådär. Så jag drog sig till den och sen så... Ja, vi får väl se vad den handlar om. Jag vet inte. Och vi får se om jag tar upp den i september. Men det här är en av mina backups om det inte skulle funka. En annan backup är en klassiker av en författare som jag, vars, jag har läst en bok av honom och totalt älskar och önskar att jag hade den nya översättningen. Jag pratar om den här. Love in Time, in the Time of Cholera. Gabriel Garcia Marquez. Nobelpristagare. Jag älskar hans 100 år av ensamhet. Jag älskar den och skulle gärna vilja ha den nya översättningen som har kommit ut. Förutom att den är skitsnygg så vill jag, för jag har en gammal översättning. Jag vet liksom inte, jag läste den för ett par år sedan, eller många år sedan nu. För många år sedan och älskade den, men översättningen var ju lite så sitter där och nu finns den en lite färsk ny. Så den skulle jag vilja ha. Men det här, den här boken, det kommer jag ihåg att Oprah pratade väldigt, väldigt varmt om. Hon tyckte den här var riktigt bra. Och det är ju Marquez liksom, jag vill läsa mer om honom. Men det är väl folk dör i kolera och sen hittar de en kärlek. Jag vet inte mer än så. Men det ska vara en ganska häftig kärlekshistoria. Ganska mäktig kärlekshistoria. I en jobbig tid eller vad man ska säga. Så vi får se. Kanske i september. Vem vet. Och tredje och sista boken som jag har som backup är ett UFO gör entré av Jonas Gardell.
Här har jag båda böckerna i en, alltså En komikers uppväxt och ett UFO-gör-entré. Jag har till och med markerat liksom var de två böckerna möts liksom. Så här har vi ett UFO-gör-entré-boken då. Och här. Jag har ju läst En komikers uppväxt. Jag har läst den två gånger, så jag känner att jag har en relativt färsk i minnet, så jag kan påbörja ett UFO-gör-entré med en gång. Och det är så en bok som jag faktiskt, jag vill läsa fortsättningen. Det är nummer två. Så jag vill läsa fortsättningen. Först tänkte jag att jag skulle läsa alltihopa, att jag skulle läsa En komikers uppväxt. Men jag känner att jag har den ganska färskt i minnet ändå. Så kanske den här blir det. Vem vet? Så då. Alltså jag vet inte. Jag vet inte hur det här blir. Vi får se hur september blir. Här har vi i alla fall böckerna som jag hoppas och vill försöka läsa. Och sen har jag ett par ljudböcker som jag också hoppas och försöker ta mig igenom. Min nattsol är faktiskt, jag har bara lyssnat en timme och typ 10 minuter. Och jag gillar uppläsaren. Och storyn har väl inte riktigt kommit igång, men man får ju så här, aha just ja. Så det kan ju vara trevligt, det kan vara kul faktiskt. Jag vet inte, vi får se hur september blir. Jag är en läsvacka, försöker ta mig igenom den, jag försöker inte stressa så mycket. Vad säger ni? Finns det en bok som kan ta mig ur den här läsvackan, så får ni gärna säga det. Så hörs vi i kommentarsfältet. Men kommentera gärna, för att hjälp mig. Vi får se. Hur tänker ni kring läsvackor och sådär? Behöver ni också sån här lista att försöka ta sig igenom några böcker, att kunna testa sig fram? Eller bara lägger ni ner och bara tittar på Netflix? Berätta gärna i kommentarsfältet, så hörs vi där. Annars så glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Vi hörs nästa måndag. Ha det bra! Hejdå! I put